Var det överraskande det här? Nej, det kan man ju inte säga att det var att han lämnar Paris Saint-Germain. Det har väl ändå framgått att klubben och han inte riktigt talat samma språk. Och om det sen beror på att han har haft höga krav eller om att klubben faktiskt vill gå vidare, det återstår väl att se. Du, många trodde att han skulle annonsera det här i samband med sista matchen. Var det förvånande nu att det kom innan? Kanske att han också känner att det är bra att få ut på marknaden innan säsongen är över att han faktiskt lämnar Paris Saint-Germain. Och att han på det sättet kanske väcker en del intressenter och på så sätt kanske får lite fler alternativ. Vad händer nu då, tror du? Jag tror att han behöver kolla av vad som finns på marknaden. Jag tror att redan i mars i samband med landskamperna var han ju väldigt öppen och pratade om hela England i princip ville ha honom. Så jag tror det var ett spel för galleriet för att försöka få fram fler anbud helt enkelt. Det är ju tyvärr så att han fyller 35 i höst och även om han har gjort en magnifik säsong så kostar han mycket och han blir inte yngre. Och det gör att jag tror inte det finns så många alternativ. Så att nu handlar det om Los Angeles Galaxy som säkert är en av intressenterna. Det finns bud från Kina och sen frågan om det finns någon klubb i Europa. Var tror du är mest sannolikt att han hamnar då? Alla Galaxy låter ju logiskt på många sätt. Klubben ville ha honom redan för ett år sedan. Det sägs att Steven Gerrard är på väg att lämna klubben och flytta hem till Liverpool. Då skulle det passa bra. Sen tror jag att han egentligen inte vill gå till MLS så här tidigt. Jag tror att han egentligen hade velat gå till Miami, David Beckhams klubb som ska vara spelklart 2018, och haft något år till i Europa. Nu blir det inte så, utan LA Galaxy är det troliga. Jag tror inte han vill flytta till Kina av inte minst sociala skäl, och det återstår att se om det finns någon europeisk klubb som kan möta hans lönekrav. Tror du att det finns någon, vad ska vi säga, risk att han slutar? Nej, det tror jag inte att han gör. Jag tror att han fortsatt vill spela. Han har visat att han håller på väldigt hög nivå fortfarande. Och att då ta det med sig till USA för att bygga sitt varumärke även i USA. För att man får inte glömma att det är en del av Zlatans verksamhet idag. Det är ju också att bygga ett varumärke som man ska kunna leva på efter fotbollen. Och då är ju MLS och USA en perfekt marknad.